heter Ola Svensson. Jag arbetar som tekniker på Max Frank. En vanlig dag på jobbet kan vara väldigt omväxlande. På morgonen kan jag till exempel börja med lite administrativa uppgifter och svara på mejl och skicka frågeställningar till någon av våra leverantörer. Därefter kan jag spendera resten av förmiddagen med att delta i ett projekteringsmöte med en kund där vi diskuterar olika produktlösningar och anpassningar. På eftermiddagen kan jag sedan bege mig ut till en arbetsplats hos en entreprenör för att utbilda dem i hantering av en specifik produkt. Till exempel om man vulkaniserar eller elastomerfogband. Som tekniker har jag också ett väldigt tätt samarbete med mina kollegor. Det kan vara att jag föreslår lösningar på olika produkter. Jag har också kontakt med våra fabriker inom koncernen och även med våra externa leverantörer. Med våra egna fabriker så kan jag diskutera olika lösningar och produktionsmetoder och olika anpassningar så att produkterna i slutändan ska passa bra in i projekten. I min roll har jag kontakt med alla olika aktörer i byggbranschen som byggherrar, konstruktörer och entreprenörer. I tidiga skeden i projekten så kan jag föreslå och diskutera olika lösningar som ska uppfylla kraven i projekten. Senare i projekten så kan det ha uppstått förändringar som gör att man måste revidera och ändra antingen lösningar eller föreslå nya produkter. Allt för att slutresultatet ska bli så bra som möjligt. Det bästa med det här jobbet är att man får vara kreativ. Jag är ju som person positiv och vill alltid hitta de bästa lösningarna. Och det får man ju göra då tillsammans med kunderna och diskutera olika produkter och hur man kan kombinera dem för att få fram den bästa lösningen i varje projekt. Att få vara med och bidra till helhetslösningar, till samhällsbyggnad som kan stå kvar i flera generationer, gör mig också väldigt stolt över mitt arbete. Det jag uppskattar mest med Max Frank, det är dynamiken och samarbetet mellan oss anställda, där vi kompletterar varandra på ett väldigt bra sätt. Vår företagsfilosofi, Building Common Ground, sammanfattar på ett väldigt bra sätt vikten och det roliga med att jobba på det här sättet. Det är väldigt inspirerande.